Bredvid mig står Mats Hansen. Han är vd för Spago Nano Medical som idag har stängt sina böcker för tredje kvartalet 2022. Välkommen Mats. Tack så mycket. Det är kul att ha dig tillbaka. Vi ska prata här lite grann om rapporten. Hur känns det när jag precis släppt den? Det känns väldigt bra tycker jag. Projekten går framåt och kassan är stärkt. Kassan är stärkt, precis. Ni går ut i den här perioden med en kassa om 71,2 miljoner kronor. Detta till bakgrund av att ni gjorde en emission tidigt sommar under det här kvartalet. Men vi gräver oss igenom rapporten nu. 400 000 kronor i omsättning och den ökar i jämförelse med Q3 2021 200 000. Rörelseförlusten minskade, uppgick till 8,7 miljoner kronor mot 10,1 miljoner kronor. Hur skulle du sammanfatta? Nej, men jag tycker det ser bra ut och helt enligt förväntan. Vi håller en tight kostnadskontroll, vilket vi alltid har gjort. Vi fokuserar hårt på Tumorad och framförallt produktionen, vilket är det som driver kostnaderna för tillfället. Men lyckas ändå hålla en rimlig kostnadsnivå, så jag är nöjd. Tumorad är ju en av era projekt och vi ska ju självklart prata om dem. Men jag tänker vi går till ett första projekt nu och det är ju Spago Pix. Fas 1-resultaten som ni tidigare har fått, de kommer ju presenteras på en bröstcancerkonferens. Hur kan aktieägare följa presentationen? Vi kommer att lägga ut en länk till presentationen eller till postern som det ju handlar om i det här fallet. Så att där kan man följa det. Och resultaten är ju som vi sedan tidigare har kommunicerat positiva. Vi ser väldigt fin kontrastförstärkning i brösttumörer. Så att nu siktar vi på att ta nästa steg. Efter konferensen kommer ni kommunicera någonting om feedback som ni eventuellt får? Det kan jag inte svara på i nuläget. Normalt sett så får man ju inte den typen av feedback, utan det här är ju en del för oss att positionera projektet och göra det synligt i omvärlden och i relevanta sammanhang som i det här fallet en bröstcancerkonferens. Mats, du skrev ju i vd-ordet att ett av era fokus nu är att finalisera den här fas 1-studien. När beräknar du att det kommer att vara klart? Vi siktar på att stänga studien under det här året, alltså innan årsskiftet, och sammanfatta den. Vi, som sagt, vi vet redan att vi har fina data i bröstcancer. Vi ger oss möjlighet att få in någon eller några pankreascancerpatienter och därefter stänger vi. Och vad blir nästa steg i så fall? Det handlar om nu, vårt fokus inom Spago Pix handlar om att positionera projektet så att man gör det attraktivt för en potentiell partner. Och det kan handla om olika saker, dels och naturligtvis rapportera den här studien på ett bra sätt, men också att titta på hur kan man på andra sätt positionera det så att det passar in i potentiella partners organisationer och strategier på ett bra sätt. Mm. De här partnerserna, är de essentiella till när den här studien går in i fas 2? Vi har ju sagt att vårt mål är att hitta en partner för projektet innan vi tar väsentligt nya steg. Så att det målet kvarstår. Sen som sagt kan det komma olika saker på vägen som behöver göras. Men huvudmålet är att hitta en partner. Vi ska också gå över till Tumorad som du beskrev själv. Sedan tidigare så har ju positiva prekliniska resultat kommit in. Och sedan dess har ni velat starta er fas 1, fas 2A. Vad ska göras innan den här studien kommer kunna sjösättas? Ja, nu är det full fokus på produktionen i Tumorad för att få fram ett läkemedel som vi kan ge till patienterna. Och det hänger också samman med att vi ska kunna skicka in en ansökan om att få starta den här kliniska studien, så att det går hand i hand. Och där lägger vi nästan all vår kraft just nu på de bitarna. Och siktar på, som vi har sagt tidigare, att kunna inleda ansökningsprocessen till studien under runt årsskiftet och sen ha en första patient inne under tidigt nästa år. Så att det är full fokus på det. Mm. Du nämner ju synergier mellan Tumorad och Spago Pix. Så jag tänker, när ni rekryterade patienter till Spago Pix, hur lång tid tog det och hur kan man översätta det till eventuellt räkna ut en tidslinje för Tumorad? Nej, men där tror jag inte man kan dra den typen av paralleller. Det är två helt olika produkter i två helt olika typer av patienter. Däremot så kan man säga att vi vet ju nu att vår plattformsteknologi är validerad kliniskt. Vi vet att våra partiklar hamnar i bröstcancertumörerna, vilket också kan översättas till att vi kan få våra partiklar att hamna i andra typer av tumörer. Så att på det sättet så stärker ju Spago Pix-projektet även Tumorad.
Sen när det gäller typen av studier så ser de olika ut. Tumorad är ett läkemedel, Spagopix är ett kontrastmedel med var och en sina specifika krav på kliniken. Mm. Vår bedömning är att den första delen av Tumorad-studien kommer att ta runt ett till ett och ett halvt år. Men det där är ganska svårt att säga om på det här stadiet. Det är första gången vi går in i människa med Tumorad. Syftet är att hitta en dosnivå som kan vara terapeutisk. Och det kommer vi att följa med hjälp av olika bildtagningsmetodiker. Så att vi kommer att på vägen fram till fas 2-delen kunna få data som visar på hur Tumorad tas upp i kroppen och var det landar så att vi ser att det hamnar i tumörerna. Precis. Berätta lite mer om just studieformen ni använder här. För jag noterade att det är fas 1, fas 2a som ni gör. Skulle du kunna berätta mer om vad det egentligen betyder och vad fördelar och nackdelar är med att göra såna här typer av studier parallellt? Ja, meningen med att göra en fas 1, 2a som i det här fallet, det är ju att ta så snabbt som möjligt till en punkt där vi kan hävda att vi får kan se tidiga tecken på behandlingseffekt med Tumorad. Det som vi vill i slutändan. Vi vill ju kunna behandla cancertumörerna och helst bota patienterna. Och då blir det här ett så att säga effektivt sätt att göra det på. Fas 1-delen kommer att handla om att identifiera en terapeutisk dos. Fas 2-delen kommer att handla om att visa att den här dosen faktiskt gör nytta i olika patientgrupper. Och när fas 2a är avslutad, vad är då nästa steg? Blir det fas 2b? Det får vi ta när vi närmar oss den punkten. För det beror också på vilken indikation vi väljer att gå vidare i. Nu har vi ju pekat ut äggstockscancer som en möjlig väg att liksom utveckla Tumorad-projektet. Men det kommer ju ges. Äggstockscancer kommer att vara en del av fas 2a-studien. Och ser det bra ut, ja, då finns det ju alla möjligheter att gå vidare i den indikationen. Mats Hansen, det var alla mina frågor. Tack så mycket för din tid. Jag önskar dig all lycka till. Tack så mycket.